Och Anjaseo. Det är lördag kväll just nu. Jag är brutalt trött. Och jag kommer att ladda upp det här på söndag morgon. Men ja, ändå. Jag tänker spela in det från början. Jag är, som jag sa, jättetrött. Mina kompisar har precis åkt hem. Nike, Emma, hej om ni ser det här. Fanny och Erik och Patte har varit hemma hos mig. Och vi har bakat pepparkakor. Och vi åt skitmycket pepparkaksdeg och pepparkakor. Och det blev väldigt äckligt och nu mår jag dåligt. Men det är mest... Idag har jag också jobbat i 7 timmar. Jag började från klockan 10 och slutade klockan 5. Så jag är trött för det också. Alltså jag jobbade, sen åkte jag hem och sen så. Så det är trött. Grattis i efterskott Sara förresten. Mispis och sådär. Ja, imorgon söndag. Jag ska skriva en uppsats hoppas jag. Och lite sånt. Jag har sett Harry Potter en gång till. Det var kul. Den var lika bra andra gången faktiskt. Och jag gillar den mycket. Idag är nördigt för att det har släppts massa fancams från en grej med Big Bang. Och det är bara nördigt därför att T.O.P. har färgat håret vitt. Men är fett snygg ändå. Och det finns en fancam som gör mest varför idag är nördigt. Och jag lägger den länken i Jukis glitterbyxor som alla säger. Fast jag såg aldrig ens de där glitterbyxorna. Men jag säger det i alla fall. Så här nere. Please find the link. Och jag ber er att titta på den. Jag tror inte att någon av er kommer tycka att han är snygg. Men jag tycker det. Så jag håller på att dö typ. Och därför är idag nördigt för den filmen. Jag älskar snön. Det ska jag säga. Jag vet inte varför, men det är ju typ minus 10 grader och allting. Jag tycker det är så himla mysigt. Jag vet inte varför. Men det var så här, jag var fett stressad innan. Och sen så kom snön och bara la sig på marken. Och då var det som att hela mitt inre bara... typ så. Så jag gillar det jättemycket faktiskt. Men jag vet ju att jag kommer vara kräkstrött på dem typ några veckor. Men just nu så tycker jag verkligen att det är hur mysigt som helst. Och det är fint. Det är fint. Och jag vet inte vad ni tycker. Men jag tycker det är bra. Och det är så lite mysigt. Man får lite så Harry Potter stämning. Man går så ut och man har så här tjocka halsdukar. Jag vet inte varför jag får bara det. Så idag så drog jag fram min pälsmössa faktiskt och använde den. Nu ska jag säga också en annan sak. Att det är ju typ krig i Korea. Eller det kanske kommer bli det. Jag är jätteledsen. Det finns typ en möjlighet att min Korearesa inte blir av. För, ni vet ju säkert om det här med lite bomber, granater var det för sig. Hit och dit. Och det gör mig jätte orolig och jätteledsen. För jag vill verkligen åka. Jag vill verkligen det. Och jag ska till Paris. Kan jag också säga. Jag ska till Paris. Ja, det händer mycket i mitt liv just nu. Men så är det. Gud vad jag orkar inte ens gå in i detalj på någonting. Men ja. Vi tar det nästa vecka istället. Så Klara, vi ses imorgon. Puss. Så ringer jag.